Ja, kära vän, så var det då dags igen. Och ja, det är en ny vecka helt enkelt. Och nya veckor, de lägger börja med måndagar. Och de lägger dessutom vara mer dramatiska än tidigare veckor. Häpnadsväckande. Det händer grejer hela tiden nu. En fantastisk tid. Och det är det största folkbildningsprojektet i planetens historia. Eller under planetens historia, ska vi säga. Ja, och det baseras på en stingoperation. Det är riggat alltihopa. Vad är det Kent säger? Allt är en konspiration. Vi skriver den 25 juli 2022. Och då är det dags för ett måndags. Ja. Fantastiskt. Ni ska ha det största av tack naturligtvis för det ni gör. Ni ska ha tack för Gorb och Swish och Patreon. Ni ska ha tack för att ni hakar på och fördjupar er på karlnorberg.se. Och ni ska ha tack för att ni följer telegramtjänster och underpoddar. Och tack för att ni hjälper till att dela Free People's Movement som insteg i det här. Det handlar om upplysning. Det handlar om ledning till vidare upplysning och ledning. Det är det vi håller på med. Partipolitiken är död. Det vet den om i och för sig, men den förnekar det. Den sprattlar som en zombie. Eller vad man ska uttrycka det. Det är som zombieapokalypsen. Sanna mina ord, jag blev alldeles tårögd av glädje. Ja, jag är så ledsen för att det blev som det blev. Och jag hade inte alls prognostiserat heller. Och många saker sker ju med en väldig hastighet just nu. Och den här väldiga hastigheten, vad beror det på då? Jo, man har drivit upp tempot. Normalt sett är det ju som att koka grodor allt det här. Man kokar liksom, ja, sakta. Man höjer temperaturen väldigt långsamt. Så ingen märker egentligen att vattnet bara blir varmare. Och så har det gått till. Så har det alltid gått till. Men när det här folkbildningsprojektet gick in i, så att säga, offensivskedet i och med Donald Trumps presidentskap, då börjar man komprimera sekvenserna så att det skulle bli mer överskådlig tid. Minnet är tämligen kort. Och det är av en anledning som inte är särskilt smickrande för de som har hållit på med det här i förtroendeställningar. Nej, så är det. Och vi har ju sagt det att den här konsekvensen och de här effekterna, det kommer bli någon form av misstroenden mot vissa yrkeskategorier, vissa typer av förehavanden. Och det kan bara ske genom att människor ser vad det är som har förevarit. Vad är det som har hänt egentligen? Varför? Med vilket syfte? Kan olika förlopp tänkas ha tagit vid? Så är det också. Och det som sagt, det blir ju lite yvigt mellan varven nu på sina håll. Och det är väl inte så roligt kanske att ha pantat in sig i en eller annan åskådning. Samtidigt så är det så här också att man måste liksom laga lite efter läge eller tala med bundersvis eller med bönder på bundersvis så alltså. Möta folk där de finns lite grann. Och det är därför vi har de här underpoddarna till exempel. Det är
är måhända inte så mycket Rothschild egentligen, men det kanske kan förekomma där till och med. Han kanske inte var lite överdrivet, men om ni förstår principen alltså. Mm. Det kan vara så att det här med vad för typ av system ska vi ha? Ja. Ja, om man inte ens begriper vad som är problemet med det innevarande systemet, då kanske man ska vara lite försiktig med vad är det man tänker sig förändra för någonting och varför. Mm. Det blir ju lite tokigt annars det med just det där varföret. Ja, det blir lite dumt kanske. Mm. Varför är det nödvändigt? Vilka kritiska samhällsinfrastrukturella funktioner ska egentligen kontrolleras av enskilda intressen? Och varför ska de det? Och till vilken omfattning ska de göra det? Är det rimligt? Är det bra? Hur kommer det sig att inte partierna adresserar den frågan? Jaha. Ja, det är kommunismen. Ja, men den där kommunismen. Vad var det som drog igång den här nu igen? Ja, men det var ju samma gäng. Det var ju bara staten det också. Ja, just det. Så var det, ja. Mm. Man kan säga att det har gått rätt så långt när amerikanerna pratar om att det handlar ju inte om USA det här egentligen. Alltså. Nej, det handlar om den djupa staten i USA. Och det samverkas med Xi Jinping. Det samverkas med Vladimir Putin. Det samverkas med Recep Tayyip Erdogan. Och den som gick på offensiven och startade det här så att säga i offentlighetens ljus mer, det var alltså presidenten Donald Trump då. Mm. Ja, ja. USAs 45:e president, ja. Mm. Och nu har vi en resident i det här. Mm. Ja, spännande utveckling, spännande utveckling. Det går fort. Vi kan börja. Och vi kan börja i Ukraina. Och Rysslands försvarsministerium säger att man har riktat en attack och träffat då USA-levererade M777 haubitsar i Ukraina. Moskva har förstört vapen från USA inklusive tungt artilleri under en attack i söndags igår alltså. Och lagringsanläggningar som innehåller missiler för HIMARS, flera raketgevär och granater för M777 haubitsar var mål, meddelar ministeriet på måndagen idag alltså. En transportstation utanför byn Bogdanovsky som var värd för ammunition träffades av havsbaserade högprecisions långdistansvapen, tillade man då, och det är väl GRAD-missiler då. Nej, förlåt, det kan jag inte anse. Nej, det är det inte alls. USA är Kievs största uppbackare i konflikten med Moskva och har försett Ukraina med 16 stycken HIMARS raketuppskjutare, alltså sån här raketartilleri, från och med den 22 juli. Förra veckan sa den ryska militären att de förstört 4 av de här systemen mellan den 5 och 20 juli. Och det motsades då kraftigt ifrån Ukraina som sa att det var desinformation. Alltså det är kalibermissiler vi pratar om i det där då, från rysk sida. Chefen för försvarsmaktens kommitté, det står ingenstans alltså, men det lär vad det handlar om. I USAs representant i USA, Adam Smith, som besökte Kiev under helgen, sa att Washington och de som allierade planerar att förse Ukraina med ytterligare 25-30 raketsystem, inklusive både högrörligt artillerisystem och flerskjutsystem då. Och så bra då. Passande. Varför gör man så här? Varför drar man ut på det här rätt in? Jo, det är för att det ska exponeras. Man måste skapa en optik. Folk måste förstå. Folk måste tänka efter. Vad handlar allt det här om? Och i grund och botten, vad består det moderna kriget av? Ja, 80% informationshantering. Det har vi kunnat konstatera där. Och det handlar ju liksom att från den djupa statens sida då kunna fördämma och undanhålla rätt information alltså. Mm. Det går så där. Det går så där alltså numera. Sprickorna i de här informationsfördämningarna är rätt påtagliga. Det sipprar igenom rätt ordentligt, skulle man nog kunna säga utan att överdriva det allra minsta. Så där alltså. Mm.
Ja, tidigare i juni eller juli insisterade Ukrainas försvarsminister Alexej Reznikov på att landets militär skulle kräva 50 HIMARS-system för att organisera ett effektivt försvar och minst 100 för en effektiv motoffensiv. Ja, det blir dyrt det där för den amerikanska befolkningen, och jag vet inte, det är nog krigstrött att tro. Det här med Ukraina är en bra grej för underlivsporslinet. Alla de andra kopplingarna med ja, banker och energiföretag och såna här grejer. Som sagt, det är vad det är. Under blågul fana. Så är det. Jaha, och ja, länder runt om i världen bedömer Joe Bidens administration som svag och feg i det här läget. Ja, hur är det egentligen med underlivsporslinet och hans varanden och göranden och låtanden? Kan det vara teater det här? Får nog anse att ju mer tiden går, så ju mer tydligt tycks det bli att det här är någon form av planerad strategisk insats alltså. Ja. Och den ligger ju planerat så oändligt långt tillbaka i tiden för att exponera den djupa staten. Så det kunde aldrig bli tal om ett annat utförande än vad vi just nu upplever som utveckling i vår omvärld. Vad handlar allt det där om egentligen? Ja, de här 80% informationshantering om det moderna kriget, det är ju en faktor. En annan faktor är ekonomin då. Och det där med ekonomin är ju ett oerhört problem med avseende på det valutafinansiella system som styr ekonomin. Alltså pengarna styr ekonomin i det här. Och då har vi det här förargliga situationen med enskilt kontrollerade räntebelastade skulder. Ja. Som skapar ett tillväxtkrav och som gör att systemet i sig når en mättnadspunkt. Ja. Men det blir ju inte riktigt läge för amerikanerna att säga sådana saker som att, liksom lite grann som det där med Rothschild, man får ta det, ja, i delar helt enkelt. Man kan inte säga så här att ta, liksom, vad är målet med hela den här verksamheten som vi bedriver nu med den här ledning eller upplysning till ledning och vidare upplysning till ledning och så vidare. Vad är liksom syftet? Ja, man kan ju säga så här, det långsiktiga syftet, det måste ju vara ett om man är överens om att det är allas bästa som är själva syftet eller målet. Och då kan man ju säga det är rakt av. Det blir ju då att, jag menar, då måste ju all ekonomisk verksamhet vara fullt transparent alltså. Det är ju så. Inklusive människors ekonomi. Och det är inte särskilt många sugna på ännu. Utan den, så att säga, poletten har inte riktigt trillat ner. Eller den känslogrunden och värderingen har liksom inte någon bra grogrund än, skulle man nog försiktigt sagt kunna säga. Folk vill ha sina hemlisar under integritetens fanor då givetvis. I den delen. Oavsett vad det för med sig för konsekvenser ur ett längre planeringsperspektiv. Alltså. Det blir tyvärr så fortfarande. Men då måste man ta det här i delar. Och vi kan liksom inte ta och införa ett slutligt lösningssystem på en gång. Imorgon. Det går inte. Det är alldeles för många människor som har idéer om sin egen ekonomiska roll i det. Som inte skulle gå med på det. Det finns inte. Men det är lika förbannat dit som strävan måste vara. Det måste vara det som är målet. Sen når vi naturligtvis knappast det. Men om det är målet så vet vi ju det. Och då kan vi ju inte ha allt för stora kursavvikelser. Och det är ju som sagt, det är en intressant fråga då. Hur mycket av ett samhälles vitala, kritiska, avgörande infrastruktur ska vara kontrollerad av enskilda vinstmaximeringsintressen. Det kan inte vara så jävla svårt att förstå vad det är svaret på det är för någonting. Det är så lite som det bara är möjligt. Det kan inte vara på något annat vis. Annars kommer samhället hamna och bli utsatt för en utpressningssituation.
antingen man vill eller inte. Och vi behöver inte räkna upp sådär oändligt många exempel i det här, men vi kan väl ta de gamla vanliga då. Vi kan väl säga att kraftförsörjning, har ni hört talas om energipriser på senare tid? Inte? Nej, då har ni missat det. Jag tror, jag har i alla fall hört att det pågår diskussioner om ämnet. Vissa. Men det måste alltså målas upp en optik för att göra det här tydligt, för att människor ska förstå att de egna känslogrunderna och värderingarna kanske inte är så där jävla hundra i alla lägen. När det kommer till den frågan. Vi kan ta ett annat exempel. Vi kan ta exemplet med telekominfrastrukturen kanske. Skulle det kunna vara något? Kanske det skulle kunna vara. Det där med naturresursutvinningen från en geografisk yta som då man borde ha som grund för, eller ha som konstitutionell grund för ett land. Man kan inte ha ett folk. Då måste man ju tala om vad folket börjar och var det slutar. All offentlig makt utgår ifrån folket. Vad börjar och slutar det här då? Vilka kriterier? När tillhör man och när tillhör man inte? Varför är det sådana tvetydigheter för? Vad beror det på? Varför de här glidningarna hela tiden språkligt sett? Varför har man gjort så? Alltså, borde inte de här människorna som har skrivit de här lagarna och så, borde inte de ha liksom alltså lyft sig lite? Känns det som att det hade varit ganska så lämpligt att så att säga ha de här begreppen fasta, huggna i sten. Lite grann som den amerikanska konstitutionen. Gustav III, han var en mycket stor anhängare och till det amerikanska frihetskriget av någon anledning. Så hade han sina sidor och så var han svensk. Så var det också. Men det låg trots allt med dåtidens mått ett skimmer över Gustavs dagar. Men man kan kanske inte begära så där himla mycket, även om det var liksom någorlunda sen tid i alla fall. Det var ju snudd på 1800-tal alltså. Ja, det var ju märkligt det där alltså. Och som sagt, det här systemet är skuldmättat nu och det kollapsar. Och människor kan se att det här är fullkomligt orimligt. Nu går alltså drivmedelspriserna upp igen. Men oljepriset går väl inte upp? Nej, det gör det inte. Nej, det är konstigt det där, mycket konstigt. Jaha, och fattigdomen breder snart ut sig, alltså risk för ekonomiskt armod. Ja, och vad är det som krävs då för att människor ska släppa hörnflaggan och komma in i matchen? Och inte bara sitta på läktaren och titta på, utan engagera sig för det här. Vad är det som ska göras? Ja. Alltså representativ, eller representativa mandat ska man kanske säga, men det här med ett partifiltersystem, alltså det kan ju gå bort så det räcker och blir över alltså. Det får vi nog konstatera att där är det tvärstopp alltså. Där är det tvärstopp. Det kommer aldrig vinna trovärdighet igen, det finns inte en möjlighet alltså. Det är klart att finns det strukturer att infiltrera så är det naturligtvis mycket, mycket, mycket lättare. Om det bara var individer, då är det bara individer som ska korrumperas. Det blir lite som att det blir lite riskspridning helt enkelt. Faktiskt, ja. Och de som kandiderar i de där sammanhangen, de borde väl ändå rimligtvis finna sig i att hålla en viss transparens i förhållande till verkligheten. Det kan ju vara rimligt. Vill man ha en sån ämbete, då får man finna sig i. Ja.
förslaget som jag anförde för länge sedan, så där att man skulle, man sätter alla dem i konkurs som ska vara folkvalda. Mm. Vatten och bröd och husrum liksom. Nej, men typ alltså. Mm. För bättre bevänt är det nog kanske inte med den moraliska kompassen. I stort. Det tror jag inte. Nej. Får man se hur många som är villiga att hänga på då. Mm. Det är ju det ligger. Det måste finnas ett visst mått av filosofisk idealism i det här. Det går inte alltså. Det går inte annars. Mm. Det är de här moralfilosofiska genierna som håller på nu alltså, med sin filosofiska materialism, det går ju så där alltså. Mm. Jag tror jag har svårt liksom att se hur det ska behöva bli så mycket tydligare, men det har jag haft fel om förr, så det, jag lär få det igen också, så det är inte mer med det. Jag har en tendens att överskatta det där. Ingen sån liten tendens eller ganska, men man ska tro gott om människor, jag försvara, det är en förklaring med ingen ursäkt. Så alltså, fattigdomen i Sverige kommer rätt säkert att öka, och vi är inne i en väldigt känslig period. Det varnar sociologiprofessorn och fattigdomsforskaren Jan O. Jonsson i en intervju i Aftonbladet. Historiskt har fattigdomen ökat med några års fördröjning efter en lågkonjunktur, eftersom många räddas av sitt egna sparande och välfärden enligt Jonsson. Han påpekar också att vi än så länge inte haft löneökningar som kan kompensera för de höjda priserna. Och ja, vad beror de här höjda priserna på egentligen? Beror de på inflation? Nej, det är bara i svenska medier fortfarande. Annars så har man till och med amerikanska medier kommit fram till att det har ingenting med någonting att göra i det här sammanhanget. Och ja, vad sa Yellen egentligen nu häromdagen? Mm. Det kan man ju faktiskt diskutera med avseende på det då. Det är en seriös risk närmsta åren att folk som ligger på gränsen till att inte kunna betala för levnadskostnader trillar över i ekonomiskt armod, säger Jonsson till tidningen. Och vad beror det här på? Vad är det som ökar egentligen? Och varför blir det så här? Det har haft tillväxt länge, så det borde ju gå att försörja oss för hur lätt som helst. Men någonting gör att det inte blir så. Det verkar som att egendomsfördelning är en del i den ekvationen. Mm. Och dessutom verkar en del typer av företag bli historiskt rika på historiskt låga räntenivåer. Mm. Och historiskt långa kredittider. Ja. Mm. Och till och med en del avsteg från kreditvärdighetsprinciperna numera, och ungefär som 2008 där. Kan det ha någonting med saken att göra? Det kan det nog ha. Det kan det nog ha. Ja, man vet ju aldrig. Sådär. Och de här 100 riksdagskandidater är dömda för brott. Det är ju en lite speciell grej. Och ja, hur är det där egentligen? Man kan väl säga så här, att motverka det här systemet innebär ju per funktionsmässig definition att då lär man hamna i klammeri med systemet. Det ger sig själv, alltså det säger sig själv snarare. Och det tror jag många är rätt eniga om, att det går knappast att göra det inifrån annat än ja, på väldigt diskret nivå och rent av hemlig och samkoordinerad med internationella entiteter som ägnar sig åt att motverka den djupa staten. Men annars är det nog svårt, det tror jag. Mm. Upplevs man som ett hot mot systemet, så där, så brukar ju systemet göra slag i saken helt enkelt. Mm. Det tror jag för de flesta förstår också idag. Mm. Det är bra att tänka på kanske. Man kanske inte är då offentligen ställd och gör några sådana sensationella insatser. Det tror jag inte på. Man kan nog säga att har det inte hänt något på jobbet, så har man nog inte varit så offentligt. Eller ofantligt kanske. Ja, avgörande i de sammanhangen. Det tror jag inte på. Nej. Ja.
där kan man ju tänka sig lite grann. Hur är det där egentligen? Och vilka blir dömda då i det här systemet för saker? Det är ju som det är liksom. Faktiskt. Jaha, och Starlink utökar täckningsområdet över Sverige. Passande nog så här i tider. Och SpaceX som... SpaceX-tjänsten Starlink som tillhandahåller bredbandsuppkopplingen via satelliter finns sedan en tid tillbaka i Sverige, och nu har man utökat täckningen över Sverige till att omfatta mer än bara de allra sydligaste delarna, rapporterar Feber. Ja, Starlink har nu täckning i Sverige upp till Karlstad, Örebro och Stockholm. Tidigare så sträcktes täckningsområdet endast till Halmstad, Växjö och Gotlands sydspets. Alltså nu kommer fler Starlink-satelliter, har nu dessutom skjutits upp och fler är på väg att skjutas upp då. Och det där kan man ju säga är lite förärligt för de som kontrollerar telekominfrastrukturen alltså. Det kan man säga. Det kan man säga, ja. Faktiskt. Jaha, och i Dagens Juridik idag så står det så här. Åklagarna yrkar på längre straff för ex-advokater. Och det här med advokaternas roll och... i förhållande till vad som sker nu i vår omvärld och som också har börjat ske här i Sverige. Vi pratade ju den förra gången, det där, den största förtroendekrisen någonsin för advokatyrskrået där. Ja, hur fan blir det här egentligen? Ja, vi undrar ju, vi är oblygt här nu, om det kan finnas vissa analogier i kikaren här, alltså vad tar sikte på någonting. Alltså, åklagare Eva-Marie Häggqvist har överklagat den fällande domen om de två ex-advokaterna Ekrem Güngör och Amir Amdouni och yrkat att de även ska dömas för skyddande av brottsling och få längre fängelsestraff. Enligt Häggqvist är tingsrättens tolkning av den aktuella bestämmelsen inte riktig. Nyligen dömdes de två ex-advokaterna Ekrem Güngör och Amir Amdouni till 6 respektive 4 års fängelse av Södertörns tingsrätt. Güngör dömdes för förberedelse till mord med friades från åtalspunkterna som rörde grovt skyddande av brottsling i 2 fall samt medhjälp till synnerligen grovt narkotikabrott. Amdouni dömdes för brott mot yppandeförbud och medhjälp till synnerligen grovt narkotikabrott, men friades även han från åtalspunkterna till åtal för grovt skyddande av brottsling. De båda ex-advokaternas försvarare tidigare uppgett att de kommer att överklaga domen. När det gäller åtalet om skyddande av brottsling konstaterar tingsrätten att det måste finnas en person som gjort sig skyldig till det brott som den åtalade påstods skydda. I praktiken är det inte juridiskt möjligt enligt tingsrättens bedömning att döma någon för skyddande av brottsling om det inte vid samma rättegång eller tidigare har fastställts att ett brott är begånget, sa det lagmannen och rättens ordförande Eva-Lena Norgren i ett pressmeddelande i samband med domen. Ja, nu har åklagare Eva-Marie Häggqvist inkommit med ett överklagande av domen som rör de här delarna. I överklagande yrkar hon då att Güngör ska dömas för ett fall av grovt skyddande av brottsling och ett fall av medhjälp till grovt skyddande av brottsling. Hon yrkar också på att Amir Amdouni ska dömas för ett fall av grovt skyddande av brottsling. Hon yrkar dessutom på att båda ska dömas till längre fängelsestraff. Häggqvist skriver i överklagan att tingsrättens tolkning av bestämmelsen avseende skyddande av brottsling inte är riktig. Det bör vara tillräckligt att det är bevisat att ett brott är begånget och att åtgärden i det här fallet att lämna sekretessbelagd information från förundersökningen till en eller flera personer motverkar att brottet beivras, skriver hon i överklagandet. Vad handlar det här om egentligen? Det handlar om det svenska rättssystemet. Och det går ju inte, naturligtvis inte, att få det här liksom, den här skutan Svea då, på rätt köl. Ja. Utan att det liksom, ja, vi måste ju ha någonting kvar att hålla fast i det här. Och sen får man ju så att säga lag efter läge efterhand som tiden medger det. Nu är inte den tiden att komma med slutliga lösningar. Inte ens ur det perspektivet, alltså det juridiska perspektivet. Vi måste ha någonting att hålla fast vid. Så, Det går inte bara att kliva över och sitta, det går inte heller att sitta och hoppas på att amerikansk militär lagstiftning ska även om den så att säga finns där i bakgrunden hela tiden nu. Så måste vi ju så att säga, för att minska ambitionerna för att, ja,
ta högafflarna helt enkelt, för det är ingen bra lösning. Uppvigling, det är någonting man får se upp med i de här sammanhangen. Det är helt säkert. Och om det nu är så att ett fåtal svenskar på brutalt vis har lagt sig i Kinas inre angelägenheter, så kan man nog livligt föreställa sig att det här fåtalet svenskar och deras kohorter då även skulle kunna tänka sig ambitionen att destabilisera på annat håll, lite närmare hembygden så att säga. Mm. Ja, sådär. Och det är naturligtvis speciellt det här. Det är det. Och kan det vara så att det även kan ha bäring på andra advokaters förehavanden och göranden och låtande i det här? Kan det vara bra att man har så att säga några prejudicerande fall inför vad som komma skall? Den här jordens största folkbildningsprojekt, alltså baserat på Sting-operation, den har alltså inte till någon liten del byggts med hänsyn taget till då spatialdata och geofencing, alltså. Man har mätt telefoners verksamhet och förehavanden och placering geografiskt. Minutiöst, eller vad kan man inte säga heller naturligtvis. Ja. I realtid alltså. Mm. Och då kan ju det här bli väldigt annorlunda vad det lider. Mm. Och det som inte kan hanteras på hemma kan ju inte skicka alla till USA eller motsvarande. Så. Eller om man nu väljer att ha en liten filial där kanske, det vet man ju inte. Mm. Det kanske man vet visst, men ändå. Ja. Ja, ja. Det är speciellt det där, det måste man ju säga. Det måste man säga. Det kommer att bli väldigt annorlunda. Jaha. Och medan hela världen reser sig upp för frihet och börjar tänka, vad handlar det här? Vad är frihet och vad är bojorna? Bojorna är väl trots allt mentala. Vem styr en mental boja, om den existerar eller inte? Ja, uppfattar man inte liksom existensen, så uppfattar man ju inte existensen. Så är det ju. Så det ligger, mentala bojor sitter alltid hos individen. Så är det. Den sitter aldrig någon annanstans. Den sitter inte i riksdagen eller sådär på det viset, i alla fall i någon kollektiv mening. Det kan man ju tänka på nu faktiskt. Ja. Jaha. Och ja. I Forbes då, den gamla familjen Forbes, eller Forbes, som Eurovision-gänget då. De, ja, det är en sån firma. Det, ja. Fortune och det här, så. Ja. Och det här med digitala valutor från centralbanker, det är bara för att kontrollera. Det är bara för att kontrollera. De måste stoppas. Ja, måste de. Mm. Ja, man säger då att det här med centralbanken är av ondo, men det där finns det ju en detalj, och det är den detaljen som amerikanerna inte kan ta, alltså nu, utan de måste liksom bygga på lite först, alltså. Folk måste förstå lite till. Alltså, om man nu hade då en allmännyttig centralbank istället då, som tillverkade valutan, så, utan skuld då, som, eller med skuld kanske, och så länge räntan används på det viset, alltså, men då styr man ju så att säga det här. Och då kan centralbankens uppgift vara att se till att man inte har ett större tillväxtkrav än vad den organiska ekonomiska tillväxten kan medge. Vad som ryms inom ramen för den, alltså. I kraft av innovationer och så vidare här. Effektiviseringar. Mm. Ja. Och då börjar det låta så här då, för nu måste det här stoppa. Innan någon jävel får idén om att nej, men vi ska nog ha centralbanker, alltså. Men det ska inte vara några liksom som finans, alltså, ja, folk kommer från in i centralbanken från de fyra storbankerna till exempel. Så kan det ju inte vara. Nej. Och så vidare, så vidare, så vidare. Mm. Och då kan det ju behövas då initialt och under en övergångsperiod att man får väl säga då liksom att
ja men vi ska ha guld här nu då. Så har man guld en stund då, eller vad man ska kalla det för. Men det kan inte vara så att man håller på med det särskilt länge, för fortfarande gäller ju det här gamla liksom, och det är ju fortfarande tillväxtkrav då i det där. Nu är ju som sagt det här med tillväxten är också ska ställas ur perspektivet av den enskilda nyttans roll i sammanhanget. Jag menar, förr var väl då förnöjsamheten något mer blygsam ur det materiella perspektivet. Nu är det ju inte riktigt samma konsumtionsgrad längre. Nej, eller som samma konsumtionsbenägenhet ska vi väl snarare säga. Det får man ju tänka lite på nu här i vad som kommer. Ja, det där med allmännytta, det låter som sagt lite för kommunistiskt för att vara bra alltså. Kina förbereder sig på allvar inför ett eventuellt besök av Nancy Fancy, liksom Pansy. Ja, av det amerikanska representanthuset talman Nancy Pelosi i Taiwan, rapporterar Bloomberg. Och Kina upprepade gånger klargjort sin allvarliga oro över talman Pelosis potentiella besök i Taiwan och deras starka motstånd mot besöket då. Och det här säger kinesiska UD:s talesperson Zhao Lian. Kommentarerna fälls som svar på en Financial Times rapport om att Kina via diplomatiska kanaler har uttalat betydligt starkare hot mot USA än tidigare efter uppgifterna om ett besök alltså. Ja. Och som sagt, det måste skramlas lite nu. Folk måste upp på tå. Det duger inte liksom att sitta och gnyla över energipriserna. Och det tyvärr så är det ju en del idioter som tror att det ska räcka med 17 spänn på diesel. Så kommer folk fatta något. Och då kommer det ju aldrig hända något. Om man tar till de åtgärderna och tror det ska bli någon förändring. Det kommer ju inte hända naturligtvis. Man måste ju strama åt det här big time. Det är bara så alltså. Och ja, lite otrevligt krig kanske. Mm. Och den rapportering från så att säga, instabila zoner eller regioner måste naturligtvis, ja, man får då förhållas helt enkelt. Det har dött miljarder människor. Mm. Sådär. Hur det är egentligen, det vet vi ju inte, men vi vet att 80% av det moderna kriget är informationshantering. Och det första offret i krig är alltid sanningen som beskrivning av verkligheten alltså. Mm. Det är det första offret. Mm. Och vem riktar sig det här mot då? Ja, det är dit medierna riktar sig. Och Aftonbladet, Expressen, Dagens Nyheter och Svenska Dagbladet, de har ingen stor läsarkrets i Ryssland eller USA. Det är bara så. Det måste man också tänka på i det här. Mm. Det måste man tänka. Man måste komma ihåg det nu helt enkelt. Ja. Jaha, Kinas militär blir allt mer aggressiv alltså. Och den kinesiska militären har blivit allt mer farlig och aggressiv de senaste 5 åren, uppger USAs högste militärbefälhavare Mark Milley. Ja, antal interaktioner mellan kinesiska och amerikanska eller USA-allierade länders militär har blivit allt fler i Stilla havsregionen, uppen Milley under besök i området. Ja, Kina har de senaste åren gjort insatser för att öka sin närvaro och inflytelse i Sverige, Stilla havet, och USA ser dem som det huvudsakliga säkerhetshotet på lång sikt. Milleys resa i den indopacifiska Stilla havet och Indiska oceanen alltså, kommer att avslutas i Australien i veckan med ett möte med regionens överbefälhavare för att diskutera det växande kinesiska hotet. Ja, det är lite grann där. Vänta. Hur var det nu med de här länderna runt Ryssland där som... Ja, som ändå är så otroligt beroende av Ryssland. Mm. Det är lite konstigt ändå, är det inte det? Men jag kan tycka det i alla fall. Ja. Kinas militär blir allt mer aggressiv. Ja. Säger svenska medier. Mm. USAs militär. Eller nästan så är det den djupa statens militär. Men det måste samtidigt, det måste spelas upp på ett visst sätt. I en given ordning, i en speciell omfattning hela tiden för att passa. För att matcha. För att skapa optik så att människor ser. Människor känner, upplever. Det måste ske med trovärdighet, annars går det inte. Mm.
Planerar USA att byta ut Serbiens regering? Serbiens inrikesminister Aleksandar Vulin sa tidigare att en av världens största underrättelsetjänster planerar på att starta en kampanj för att misskreditera honom på grund av hans ståndpunkt i relationerna med Ryssland och Kina. Enligt honom kommer en massiv kampanj för att misskreditera honom i media påbörjas under registrering av ett nytt sammankallande av parlamentet. Och efter det sa USAs ambassadör i Serbien, Christopher Hill, att han förväntar sig att den nya serbiska regeringen ska vara västerländsk. Han tillade dock genast att han inte skulle blanda sig i valet av ministrar. Jag är mycket glad över att ambassadör Hill sa att han inte skulle blanda sig i valet av ministrar. Det verkar som att detta är normalt. Och jag är säker på att de inte har blandat sig i tidigare, särskilt under 2008 och tidigare. Därför, i alla fall, vår regering kommer att vara sammansatt av enligt folkets normer, eftersom medborgarna i Serbien gav sina röster och visade förtroende för politiska partier, sa president Aleksandar Vučić senare. Ja, vad ska man säga? Lägger sig i inre angelägenheter. Ja, jag vet inte. Jaha, och vad handlar det här om då? Och så vidare. Det handlar om vår självbetraktelse. Det handlar om vår självbild. Det handlar om den känsla vi får av vår självbild som vi får genom självbetraktelse. Det är vad det handlar om. Det utgör grunden i oss själva. Det är vår själ. Fullt med ögonblicksbilder över tiden. Själen är dynamiken. Rörelsen, förändringen. Den förändras hela tiden. Frågan är till var. Eller till vad. Ja, det här är ganska så bra. Och faktiskt tänka lite på. Och lustigt nog så har då Svenska Dagbladet idag en artikel, boken som inte önskar lära oss någonting alls. Vad är det för konstig bok? Men det här med självbetraktelse är ju en enskild företeelse. Det är ingenting som man kan göra tillsammans med någon annan. Eftersom vi som individer bara kan uppleva våra egna känslor, så är det inte upp till någon annan att betrakta vår känsloupplevelse. Det måste man också förstå nu. Vi har kommit så långt. Och här kan man ju säga så här. I den meningen så är det väldigt, väldigt många av, om vi ska säga då, alternativ. Eller vaken, nej inte vaken, det låter för jävla dumt alltså. Vaken, det är man ju aldrig, man blir aldrig vaken. Man kan vakna till nya insikter. Men det tar ju liksom aldrig slut, så kallar det för vaken. Det är ju liksom inte, ja, om inte dum förklaring så är det i vart fall inget smickrande begrepp, så kan man säga. Nej, det är inte det. Men där har vi liksom ett problem, det här med att det, vi ska inte behöva göra någonting. Vi ska inte behöva göra det här skitjobbet med att betrakta oss själva, för det är ju tungt. Det är ju liksom ingen, det är vanligtvis inte de mest smickrande moraliska aspekterna man hamnar i då. Det som glädjer alla andra människor, och man är tacksam och glad för det. Det är ju oftast inte de som behöver, i vart fall inte i så stor utsträckning, utsättas för någon form av kritisk granskning. Det tror jag inte på. Nej, det är nog inte det. Det förstår nog alla. Det förstår alla faktiskt. Det tror jag. Ja. Och det här är ju någonting som kommer. Den typen av aspekter, när det kommer upp då. Och böcker som beskriver det här. Ja. Med den här Siddhartha då. Och liksom. Det heter den här boken då. Det där är liksom. Vad kommer det nu för? Och om man tittar då på alternativrörelsen, om vi väljer att kalla den för det då, så är det ju, vad ska man säga, det är närmast fantastiskt tunnsått i den delen. Faktiskt. Och det är ju bara en aspekt, även om den är jävligt avgörande och bärande i det här, när det gäller det här med ledning.
till upplysning och vidareledning och upplysning. Ja. Mm. Det är ju det här nu. Och ja. Det är många som så att säga vill göra det lätt för sig, och det finns något annat, det finns en dimension som kommer, vi går upp i ett högre energikaos eller högre energinivå och så vidare, och sen behöver man inte göra det här skitjobbet med att betrakta sig själv liksom, och se att egots roll över tiden, alltså i självet då, har förändrats och kanske tagit, så egot har tagit överhanden då, det är yin och yang-fälten då kanske till exempel, det svarta blir mycket större, det är obalans i det här. Och de här motfärgade punkterna, de förändras också i det här. Mm. Det kan vara så illa så hela ja, modellen kapsejsar. Så skevt kan det bli alltså. Mm. Man måste börja tänka på de här sakerna nu. Och man kan inte låta, det kommer inte att fixa sig. Har vi inte förändrat oss själva som individer i tillräcklig utsträckning och omfattning, så kommer det här bli dåligt helt enkelt. Det är bara det. Det finns inte så mycket annat att ge på längre. Vi kan inte köra vidare med det här systemet. Det håller inte. Folk har förstått för mycket för att det här ska kunna fortsätta. Det är redan för sent. Och det havererar ju på aritmetiska grunder, alltså på grundläggande matematik helt enkelt. Mm. Så, ja. Och här skriver man alltså, det här är något som speglas i romanens tillkomsthistoria som Hesse skrev då första hälften av redan 1920, men efter de fyra första kapitlen tog det stopp. Hur han än kämpar kom han inte vidare. Den andra hälften av romanen där de djupaste insikterna förmedlas förmådde han inte skriva ty för att han där, som han formulerade i ett brev 1920, måste visa på ett stycke utveckling som han själv inte genomgått. Alltså kort sagt, han kunde inte formulera det han inte själv erfarit. Det är liksom exakt det jag sitter här och beskriver alltså. Och när det här kommer i Svenska Dagbladet nu alltså, då måste man se det lite som en tidsmarkör i sammanhanget. Det är någon som koordinerar det här. Det är någon som gör det här med ett syfte, med ett uppsåt. Det är inte att konservera det innevarande systemet. Det är helt uppenbart. För den typen av, om vi ska säga intellektuellt tankegods, det hör inte samman med, eller har inget samband med det här systemet. Ur något annat perspektiv än frånvaroperspektivet möjligen då, kan vi väl säga då. Räddningen kom genom ökad självkännedom och introspektion. I maj 1921, när arbetet med Siddhartha länge legat i träda, söktes Hesse till Zürich och Carl Gustav Jung. Hesse var redan bekant med den analytiska psykologins fader och uppskattade hans arbete. Den terapi han nu påbörjade verkar ha löst något, förlöst honom. Något i honom. I ett brev återgivet i Hans Levanders biografi skriver Hesse: hos Jung upplever jag för närvarande, eftersom jag befinner mig i en svår, ofta knappast uthärdlig levnadssituation, den grundligt omskakande analysen, den tränger genom märg och ben och gör ont, men det hjälper. Alltså. Och jag har väl under rätt lång tid vetat att vi kommer hamna här, det vet jag nu. Exakt. Så. Och jag har anat en del andra saker också, och jag ju liksom gjorde det här i alla fall från början så det skulle vara gjort, och nu finns alla de här artiklarna på bloggen då, till exempel. Det finns hur många som helst i den meningen alltså, som beskriver precis det här alltså. Och ja, huruvida det var med möte med Jung som satte Hesse i stånd att avsluta sig där, det är omöjligt att säga. Det var inte först i mars 22 som Hesse på allvar återupptog arbetet med boken och ganska snabbt avslutade den. Men det är inte en långsökt tanke att analysen hos Jung var en bidragande orsak, och det är klart att ja, ledning till vidare ledning, upplysning och så vidare, men ledning till vidare ledning, det börjar alltså med självledningen, det kan skapa en tanke. Ett uttryck blir ett intryck.
Och det går ju aldrig riktigt att säga hur mottagarsidan, alltså transmitteringen, och det är en sak att skicka iväg, man har ju en avsikt, men man vet ju aldrig riktigt hur mottagaren är konstituerad till fullo. Det vet man ju faktiskt inte. Och en sak är helt säkert, att det finns inte två likadana. Alla är unika individer, alltså odelbara individ. Så. Annars hade det inte heta individens faktiskt. Ja. Och det här är ju en för det centrala figur som dyker upp i bokens andra del, färgkarlen Vasuveda, är en snudd på övertydlig representation av den jungianska arketypen, den gamle vise mannen, eller vise gamle mannen. Var Vasuveda lär Siddhartha helt enkelt lyssnandets konst, alltså det är mottagardelen, eller mottagarsidan i det här, alltså. Så. Jaha. Vad är det då för vishet som denna Vasuveda pekar på? Jo, det är just enhetens vishet. En vishet som Vasuveda inte kan förmedla till Siddhartha med ord, men som han hjälper honom att erfara. Vasuveda har levt större delen av sitt liv vid och med floden. Han har lärt sig att lyssna till dess röst. Vad Vasuveda lär Siddhartha är helt enkelt lyssnandes konst. Ännu en terapeutisk insikt. I bokens kanske mest centrala scen hör till slut Siddhartha vad floden har att säga. Han hör till en början hur den innehåller alla världens röster, längtandes klagan och vetandes jubel, vredens utbrott och dödskampens stönanden. Men så inser han, man ska inte lyssna på de enskilda rösterna var för sig, man måste lyssna till dem alla tillsammans. Och när han gör det hör han hur hela den väldiga kören av röster, så till synes disparata och utan relation till varandra, tillsammans sjunger den hinduiska traditionens allra heligaste stavelse, Aum. Ja, som enter ungefär alltså, skulle man väl kunna säga om man var lite fräck då. Symbolen för hela kosmos, världssjälen, Gud och denna erfarenhet av enheten som är återkommande i Hesses författarskap leder till en hållning som blir Siddhartas slutliga insikt, kärleken då. Och man kan väl säga då att men, det är många som så att säga förespråkar de här slutklämmarna då, men det handlar ju lite grann om att den måste ju byggas på någonting, alltså man måste ju kunna komma ner till saklig grund med sitt logiska resonemang, annars blir det just inte mycket mer värt än att ha en papegoja liksom. Det är det minsta förändrade förutsättning så sitter de ju torsk liksom. Och det är ju det som, och kan man inte sätta ord på det, ja då blir det som det blir helt enkelt. Det blir sådär lagom lyckat. Ja, och när Govinda och Siddhartha har sitt avslutande samtal berättar Siddhartha om sin livshållning. Om hur ingenting kan läras. Och om enhetens frälsande erfarenhet. Detta mynnar ut i den enda lära som Siddhartha tycks kunna skriva under på. Och här får du en lära som du kan skratta åt. Kärleken och Govinda tycks mig stå över allt annat. Det må vara de stora tänkarnas sak att genomskåda världen, förklara den, förakta den. För mig är den enda angelägna att kunna älska världen, inte att förakta den, inte hata den. Och mig, och utan att kunna betrakta den och mig. Och alla väsen med kärlek och beundran och vördnad. Och det är ju naturligtvis helt sant i det här. Men det bygger ju liksom på att man förstår varför det är sant. Det duger inte bara att skrika bara kärlek. Och det kan man ju säga, från rätt tidigt så dök ju liksom, ja, de här kärlekskärringarna upp alltså. Och det är ju liksom, ja, känslomässigt sunt alltså. Men risken är att man går bort sig i affekt under resan om man inte förstår varför det är så. Den är inte bara överhängande. Den är betydligt mer än så alltså. Det är en stor risk att man går bort sig då alltså. Och sen blir man offer för sig själv i alla fall, eftersom man inte har en logisk rationell grund till sitt eget ställningstagande, där då alltså de känslogrundande värderingarna hos individen sitter alltså. Det är bara så. Ja, så slutar alltså denna hinduiskt klädda och taoistiskt präglade saga i ett mycket kristet färgat kärleksbudskap. En förening mellan öst och väst, vilket tycks vara helt i linje med Hesses intention. 1958, när Hesse själv Nobelpris,
Nobelprisad då, och det gick väl inte mer än så kanske, jag vet inte, verkar konstigt i och för sig. Ja, och vis av år uppnått något av en färgkars klokskap, skriver han om Siddhartha. Jag försökte utröna vad som är gemensamt för alla konfessioner och alla mänskliga former av fromhet, vad som står över nationella olikheter, ja, alltså bara nationella olikheter, och så, ja, ni förstår. Så det här lite, det blir lite vin och vatten ibland också så där, i de här sammanhangen. Och, men visst, det var en annan tid också, så är det ju. Mm. Vad som varje människoras, ja, som sagt. Och varje enskild människa kan tro på och hylla. Med tanke på den genomslagskraften har boken haft och den klassikerstatus den uppnått, måste man nog säga att han lyckades. Och som sagt, med avseende på det slutet, så visst, man får ha liksom, ja, det är ju vad det är alltså. Utan så att säga den logiskt konsistenta grunden till varför man gör sitt ställningstagande, så kan man ju säga, då vet man faktiskt inte var man står någonstans. Man tror man står någonstans, men man vet faktiskt inte det då. Man kan inte bara känna. Och sen tror, visst, känslan är alltid sann för individen, men därmed inte sagt att en står särskilt väl placerad i verkligheten i förhållande till vad individen uppfattar. Det brukar inte sällan finnas en viss deviation där, för att inte säga påfallande ofta, helt enkelt. Det är ungefär lika vanligt som att människan inte är Gud, utan möjligen kan uttryckas vara en del av Gud i de här sammanhangen. Och det kan ju vara lite bra att minnas i de här sammanhangen. Och jag tror att många, och i vad som kommer nu, upplever ett väldigt stort behov av den här typen av frågor. Därför kände jag ju i alla fall från början då, att, och det känner jag fortfarande i och för sig, att det här är ju en del som vi måste, och, ja, så att säga, hantera mycket. Och ja, det är viktigt, helt enkelt. Jaha, och ja, Svenska Dagbladet tycker numera att Vladimir Putin är ett större hot mot USA än vad Hitler var. Och det vet inte jag om det så här i början på veckan kunde bli så mycket mer tragikomiskt, eller jag vet inte vad jag ska kalla det för. Ja, eftersom världens genom tiderna största folkbildningsprojekt faktiskt kräver en viss strategisk framförhållning, så ja, punkt, punkt, punkt. Ja. I över 6 år har personen bakom Panama-läckan hållit sin identitet hemlig. Ja, den där alltså. Någon kommer ju med läckarna. Nu får Rysslands krig, den anonyma uppgiftslämnaren, att för första gången ställa upp på en intervju. Jag måste nog vänta med att berätta vem jag är tills jag ligger på dödsbädden, säger källan till Der Spiegel då, som tydligen har fått träffa vederbörande, men i alla fall kontakt med vederbörande då. Ja, vem det nu kan vara. Ja. Mm. Ja. Politiker och världsledare fick avgå efter Panama-dokumenten publicerades 2016. Det enorma materialet på 2,6 terabyte, totalt 11,5 miljoner hemliga dokument, inklusive miljontals mejl, läcktes till 2 reportrar på det tyska Süddeutsche Zeitung 2015. Journalisterna som nu båda jobbar på Der Spiegel delade materialet till mer internationella journalistnätverket ICIJ. Ett år senare drygt då publicerades materialet, och publiceringen för stora konsekvenser, bland annat lättade delade Islands premiärminister Sigmund David Gunnlaugsson och Pakistans premiärminister Nawaz Sharif tvingades avgå. Men personen vars handlingar ledde fram till avslöjandet har hittills hållit sig tyst alltså. Nu har de 2 journalisterna som först undersökte materialet fått en unik intervju med personen som kallade sig John Doe. Ja. Bland annat berättar personen om rädslan för att mördas av den ryska staten. Mm. Det är en risk som jag lever med, men den ryska staten har uttryckt att de vill se mig dö, säger personen till Der Spiegel. Och det verkar ju en sån grej som ryska staten uttrycker ofta, särskilt ofta dessutom, speciellt på tisdagar efter klockan 14.30 tror jag det är. De brukar uttrycka som sånt i plenum alltså. Ja, det kan vara så alltså. Mm. Och det här är ju naturligtvis inte meningen att man ska ta det för det, och liksom att man ska förstå vad det här egentligen står mellan rader, alltså det kontextuella. Man ska inte, det är inte det som är meningen alltså.
Ja, ja, det är en risk som jag lever med. Den ryska staten har alltså uttryckt det här, säger då han, den här personen. Ja. Anledningen till att personen valt att ställa upp på en intervju nu är att han, hen, anser att världsläget har blivit allvarligt instabilt. Fascism och auktoritarianism. Jaha. Ja, visst, okej. Vi säger så. Ja, sprider sig globalt från Kina till Ryssland, till Brasilien, till Filippinerna. Men särskilt nu i USA. Amerika har historiskt gjort några stora misstag men samtidigt fungerar som motvikt gentemot de värsta staterna när det behövs som mest. Den balansen har slutat fungera, säger John Doe. Ja, personen berättar också om skatteparadisens roll i globala konflikter och viktigare de är för auktoritära regimer. Ja, det kan man tänka sig, för att finansiera sådana här historier som har varit nu på senare år i Ukraina till exempel och så. Mm. Eller? Mm. Ja, eller terroristfinansiering och sådana grejer. Mm. Putin är ett större hot mot USA än vad Hitler var, och skalbolagen är hans bästa vän alltså. Det är skalbolag som finansierar den ryska militären som dödar oskyldiga civila i Ukraina när Putins missiler riktas mot köpcentrum. Jaha. Panama-dokumenten har i närtid legat till grund för den ryska cellisten och Putins nära vän Sergej Roldugins belades med sanktioner i februari alltså. Mm. Ja, jag vet inte. Mm. Det känns ju som att de skulle kunna vara Rysslands Kreml som har läckt de här då. Och med hjälp av någon annan kanske som har orange tror. Fast han är betydligt med vit hår numera. Ja, ja. Han får nog jävligt vitt hår när han blir president igen. Det kan vi nog konstatera. I alla fall. Ja. Ja. I de dokumenten som John Doe läckte visade bland annat att Roldugin fungerade som ombud för flera ryska miljardärer. Att sanktioner nu riktas mot Roldugin, ja, beskriver läckan som briljant alltså. Ja, det där är ju liksom helt otroligt konstigt alltså. Mm. De här ryska oligarkerna som stal ryska statens pengar. Mm. Och nu sanktioneras de också. Ja, de måste ju ligga sömlösa av sorg. Alla i Kreml. Mm. Måste det ju vara. Så. Ja. Ja, samtidigt berättar personen att hen är besviken på hur myndigheter och regeringen reagerade till avslöjandet 2016. Politiker måste agera. Vi behöver, ja, omedelbart offentliga och tillgängliga företagsregistreringar för alla skatteparadiser. Vänta nu, har vi pratat om det där kanske? Det var någon som fick insyn i dem i samband med något gifte. Nej, jag minns inte det där kanske. Det var det faktiskt, ja. Ja, ja, företag för alla skatteparadiser. Och från brittiska Jungfruöarna till Anguilla, till Seychellerna, till La Boine, till Delaware, New Sweden. Nej, men vad konstigt. Vad är det här för konstig artikel? Vad är det här för konstig artikel, har ni sett? Svenska Dagbladet idag. Nej, men vad märkligt. Det går ju att läsa in massa saker där. Utan allt för vidlöftig fantasi också. Man kan bara nästan se det rakt av. Oj, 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 oj. Snart kommer till och med. Ja, det ska vi inte tro att stjärnan. Ja, han förstår nog vad vi säger, men. Mm. Man kan säga, nu är det nog inte så roligt på alla. Ja, håll. Nej, det är det inte. Det kunde de ha tänkt på lite tidigare kanske. De kom inte undan. Fan också, vilken otur. Tur rena omständigheter, det kommer förberedelse. Ja. Ja, men de har otur. Ja, det har de i och för sig. Det har de. Ja, det där är helt otroligt faktiskt. Nej, men det är roligt. Det måste man säga. Ja. Och ryska utrikesministeriets taleskvinna Maria Sakharova sa häromdagen att Johnson tycks visa att han gillar orimliga bränslepriser och att tankning är endast till för himmelska varelser. Engelsk humor, sa hon mitt i det förvärrade världsenergikrisen som delvis orsakades av västerländska sanktioner mot Ryssland. Ja, man får väl säga så här att Boris han vet hur man spelar för att vinna i det här. Absolut alltså. Och nu har ju inte, han är ju kvar så att säga, ja, så länge till som han valt en ny då
i Torres då. Men ja, det kan ju, det är ju semester och såna här grejer nu. Och det är ju ingen som vill gå från semestern. Och nu kan man väl säga att det är ambitionen att kliva tillbaka från semestern då. I det här läget där rätt så många fler har börjat förstå att framtiden ser inte längre ut som man tidigare såg den. Den ser ut på något helt annat vis. Och det kommer bli på ett helt annat sätt helt enkelt. Utvecklingen har den riktningen den har och det synes inte vara möjligt att påverka i någon stor omfattning och utsträckning. Nej, det tror jag inte. Jaha, på lördagen twittrade Boris Johnson ut en video som visar honom i fullt kamouflageuniform då han testar olika vapen inklusive ett pansarvärns eller PV-gevär då, alltså granatmaskingevär då. Han ses också kasta en granat alltså. Han besökte den här veckan ukrainska trupper som tränas av brittiska väpnade styrkor i North Yorkshire. Alltså det måste ju vara jättebra tycker alla då, fast alla bara fan dumt och sådär. Ja, ja. Jaha, han sa, det sa han i alla fall. Och tillade i videon att han har träffat några av de 400 ukrainska trupperna som tränas av brittiska styrkor som en del av ett stort initiativ alltså. Programmet som tillkännagavs under Johnsons besök i Kiev förra månaden tillhandahåller utbildning till upp till 10 000 soldater då under de kommande månaderna. Storbritanniens militära stöd till Ukraina redan uppgått till 2,3 miljarder pund alltså. Och ja, och inkluderar sa Johnson då 6 900 PV-skott eller pansarskott då och 120 pansarfordon då. Ja, Moskva har varnat västvärlden för att skicka vapen till Ukraina och sagt att det bara skulle förlänga konflikterna. Så i videon hyllade Johnson de ukrainska soldaternas mod och hjältemod och ropade ära åt Ukraina. På ukrainska till trupperna, för han kanske kunde det också, jag vet inte, men jag skulle inte förvåna. Förra veckan deltog premiärministern i demonstrationsflygning via RAFs Koningsby i Lincolnshire i England. En video som släpps av regeringen visar Johnson vid kontrollerna på ett Typhoon-stridsflygplan som ger tummen upp till två air-to-air, då, alltså lufttankningsplan. Alltså. Och det här är ju lite fantastiskt alltså. Det måste man säga. Och jag tror jag ska läsa en liten vers av Wahlberg där. Alltså. Boris vet att spela för att vinna. På vad, på vem och vilka. Han satsar kanske syns först i spelets sista timma. För på vilken sida han lojalitet och hjärta verkligen brinna. Eller hans lojalitet och hjärta verkligen brinna. Behöver många i detta läge sig påminna. Men så är det ju. Nu gäller det att tänka till alltså. Inte ta första bästa. Sådär. Det här är inte banalt. Det här handlar om optik. Det handlar om reflexiv kontroll. Och det är kanske inte i det här skedet man ska greppa. Det kanske inte i det här läget man ska säga. Det blir guld, det blir silver, det blir lite krypto, det blir bla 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 liksom. Men man kanske måste det för att få med dem på vagnen. Det är inte i det här läget en fråga om att ge folk falska förhoppningar. Det är i det här läget att bedriva strategisk planering i den reflexiva kontrollen som metod för upplysning. Till vidare ledning och upplysning. Det här måste gå in i huvudet på folk nu. Och det är väl därför vi finns med den här kanalen till exempel. Det är inte vår roll att sprida det här till den breda massan. Att sitta och rapa upp gång efter annan. Vad vi redan har sagt 10 000 gånger. Det finns ju redan, det finns rätt många videoklipp kan man säga. Jag är helt säker på det. På mig som sitter och säger det här och berättar det här. Och det mest komiska det är att tar man ett mysklipp från ett antal år tillbaka. Ja, hur låter det då? Det låter exakt likadant. Exakt likadant. Om man tar för 10 år sedan. Ja, men då fick man ju kanske fiska på lite sådär i den. Men det, ja så att säga.
Ja, vi gick ganska snabbt på mål då och sen får andra göra alltså. För det är vi också helt säkra på att den vågen slår in utifrån genom det amerikanska valet. Det var ju från början alltså. Vi var det från början när Donald Trump blev president. Och då kan man ju säga så här, det var ju en hel skock med folk. Från början var vi ännu längre bak 2014. Där. Då ville inte ens fatta att Vladimir Putin var emot den djupa staten. Inte ens det gick in då. Fast man förklarade hur mycket som helst. Det var inte läge liksom. Man kunde inte hålla på för mycket. Man fick ta liksom klappa med hårs helt enkelt. Alltså. Och de visste ju så bra liksom. Och Adolf var en bra kille. Ja. Men annars var ju tacksam för de märkte ju aldrig att man har skrivit liksom 100 gånger om IG-farben och allt sånt. Det har man redan skrivit, men man behöver inte säga någonting sådär. Ja. Det ska ge NMR, alltså de har ju faktiskt heder när det här, jag var inbjuden som, ja, jag var antinazist till deras Nordfront. Mm. Och de sände det. Och det var väl ingenting som jag sa som var till deras fromma, det kan man nog inte påstå. Det kan man nog inte påstå. Men så valde inte Expo att, och det är snudd på, man undrar om Lehman och Pol är så satans dumma i huvudet som de verkligen ger uttryck för nu. Ytterligt tveksam. Ytterligt tveksam faktiskt. Ja, det där är ju lite som det är också, naturligtvis. Jaha, så mycket tjänar myndighetscheferna inom rättsväsendet, dagens juridik alltså. Och det är klart att om nu de här myndighetscheferna inom rättsväsendet är så högt betalda, så måste man väl ändå anse att det ligger någonstans i farans riktning, att det är, ja, vet du fan alltså, ska det verkligen vara nödvändigt alltså? Vore det inte mer klädsamt om de, ja, jag vet inte, lite Siddhartha stuket på det kanske. Mm. Ett litet patos kanske inte. Alltså, ha en lön på 200 lax eller 178 000. 176 800 spänn på Thornberg där, rikspolischefen. Mm. Det låter inte så där jävla asketiskt om vi säger som så. Alltså. Det låter, idealismen känns, eller synes lite tunn alltså. Man får väl säga så här. De får väl sätta sin egen lön. Och stå för den lönesättningen. Ja. Får vi se hur mycket lön de vågar sätta på sig själv. De är ju myndighetschef. Mm. Varför är det inte så för? Det är väl aldrig så att de tänker de gömmer sig bakom det här på något vis. De är inte därför de har gjort det här. Det är inte så, de har inte satt i system eller. Det är ju inte deras fel. Och då kan ju alltid någon annan säga då att ja, men vi måste ju få rätt person här. Vi måste man ju ha marknadsmässiga löner. Mm. Ja. Ja, men om det nu var högsta mod eller vad ska jag kalla det för. Det var, gav det högsta anseendet att man verkade för befolkningens fromma, allmänhetens bästa och så vidare. Att det gav högst status. Mm. Då skulle situationen se lite annorlunda ut. Lite grann. Mm. Nu ser den tvärtom ut, och konstigt nog. Och ja, det här är ju speciellt alltså. Och ja, Anders Thornberg först, 176 och 8. Och kriminalvårdens generaldirektör Martin Holmgren på 11:e plats med 145 000. Säpochefen Charlotte von Essen, hon som är ute i politiska sammanhang hela tiden numera. Och det kan man ju säga är kanske, ja, det finns ju vissa poänger med det också. En politisk polis alltså. Mm. Ja, det är ju fantastiskt alltså. Och eftersom är han som man byter politiker och politisk åskådning i ledningsfunktionen, så byter naturligtvis Säpochefen det också då. Och skulle det bli kommunistiskt styre, då blir Säpochefen kommunist! Ja. Eller också ska man inte ha någon politisk Säpo-verksamhet överhuvudtaget. Och frågan är återigen då, vad ska vi med de där till egentligen?
Det där verkar vara ett konstigt gäng. De verkar hela tiden insyltade i fel plyra. Och möjligen kan man väl säga så här då, efter då den här donnan då, ja, på Säpo då har ihop det. Nej, det är Noah-kärringen förresten, men ja, nej, vi ska inte säga så heller i och för sig. Ja. Charlotte von Essen får som sagt 140 000 i månaden. Ja. Domstolsverkets Thomas Rolén plats 22 med 132 400 i månaden. Och riksåklagaren Petra Lund på plats 34 med sina 127,5 då. Och sen kommer EBM-chefen Monica Rodrigo på 122 100. Mm. Men det är väl lite speciellt. Varför gör man en sån där i dagens juridik nu? Mm. Ja, det verkar ju väldigt man måste ju tjäna en hacka som sagt, och Titanic-utställningen i Sundsvall, det är ju fantastiskt, och den där synes ju ha olyckat, synes i alla fall ha tillkommit av konstiga, det fanns massor med konstiga grejer i den här hanteringen. En fantastisk grej som man i alla fall slog mig någon gång när, eller första gången jag såg det här, någon bildsekvens då, eller någon filmatisering av hur den här båten gick till botten. Ja, den bröts liksom av där, alltså med, knäcktes liksom på något vis. Med akterskeppet liksom nästan flytande. Ja, det var ju väldigt märkligt i och för sig, därför att det var ju vattentäta skott på den där, och det var ju inte sån där som i någon gammal ubåt, någon lucka man skulle stänga om så här, utan det var ju sån här som föll ner då av järn och då stål, alltså, som var, och modell ganska tjocka då, typ en, ja, 3-4 cm tjocka i alla fall. Ja, de hoppar inte upp av sig själv i så fall, alltså. Nej, det var ju konstigt det där, alltså. Borde kunna hålla sig flytande den delen. Men det var inte så, alltså. Men det kanske berodde på att hjärtstocken då slets med, alltså kölen på båten. Alltså järn, den tjocka balken kan vi kalla det för, i botten på den. Det som hela skrovet är uppbyggt kring och på då. Det kanske berodde på att den liksom, när den veks så slets den liksom ur akterskeppet då. Och därför sjönk då akterskeppet också, kanske sådär. Annars så, ja, jag vet inte, alltså, det är jättekonstigt. För man vet ju hur det ser ut när man liksom tittar på när man, ja, krigsfilmer och sådär, när man skjuter torpeder då, så passerar ju de under, alltså en båt så här, då passerar de under båten så här, och ja, några meter ifrån kanske till och med så där, och sen detonerar de här då. Och då trycket som blir uppe, det knäcker hjärtstocken på båten. Så. Ja. Så blir det två delar som faller ner. Men så var det ju inte här, alltså. Eller ja, så blir det då. Mm, då slår du av den där då går den. Annars blir ju vridmomentet liksom på, om du har, man har hjärtstocken här, så har du skrovsidan här, då kommer den plocka upp momentet så lika mycket som den är hög då. Och den är ju påfallande hög och ganska tjock plåt, 2,5 cm tjock plåt i alla fall i Titanic, och det är ju rätt så rejält, alltså. Så det verkar jävligt konstigt det där, alltså, att hon sjönk på det där viset just, alltså. Det känns inte alls rimligt, helt enkelt. Hon borde ha vikt ihop sig som en bok eller en fällkniv. Ja, jag vet inte om den andra blir flytande där. Om det inte var så att hjärtstocken var skadad, alltså. Det är det, alltså. Men det vet vi ju inte något om. Om det är så eller inte. Och så de här passagerarlistorna. Ja. Det var ju massor med folk där som inte var så där jätteentusiastiska till införandet av Fed. Till och med en Rothschild faktiskt. Han som startar Fed och allting. Ja.
fast många intressanta. Och en sak som var konstigt var ju att det var rätt mycket inte bara rätt mycket, var väldigt många svenskar. Den där Lind där, alltså, jävla märklig snubbe. Ja. Han gjorde förmögenhet nu så kom tillbaka till Sverige sen, och blev av med alla pengarna och så var han tvungen att fly tillbaka till USA. Ja, under taget namn. Eller han lade till då Lindberggren eller vad fan han hette, Lind, så lade han till ett. Ja. Det är jättekonstiga grejer alltså. Spännande. Spännande. Ja, ja. Det känns lite grann som att man ja. Det var många olika händelseförlopp och utvecklingar som påverkades av den där insikten. Så tillvida, eller ur det perspektivet, så är det ju lite likt då kanske det här med, ja, ska vi säga, Estonia då. Med ja, militär telekommunikationsutrustning från Sovjet till exempel. Och ja, var det 3500 utredningar som försvann på Hannes polisstation och från Hannes tingsrätt där och flytta hela skiten till Flemingsberg, va? Och där var det, och så där med Hisham Benhamou-grejen där då. Ja, så var det polisspåret också, ja. Så var det också, ja. Ja, också flera sådana, lite grann som 9-11. Och det är väl närmast det man får säga så här, att när man börjar hitta flera möjliga orsaker, va, då kan man vara helt säker på att det är samma operativa kraft bakom som har gjort tre flugor eller fler på smällen, va, på en gång. Ja, och det får ju till konsekvens då att ja, vakenkollektivet, då kan man säga vakenkollektivet faktiskt. Ja, vakenkollektivet kommer ju omedelbart sätta igång och träta om vilket det är av de där. Vem som har rätt. Så. Voilà. Ja. Fait accompli alltså. Ja, sådär. Ja, lite sådär speciellt. Och som sagt, på tema Titanic, världens modernaste osänkbara skepp då, så har Janet Yellen nu sagt att det finns inga tecken på recession. Whatsoever, till och med drar hon till mig. Vilket då reser frågan för många människor. Och om vad det då är som orsakar den här globala ekonomiska utvecklingen. Men det finns inte recession ens alltså. Nähä. Ja. Och man kan ju säga att svaret på det är ju den inneboende mekaniska funktionen och karaktären i valutafinansiella systemet givetvis. Men det, ja, det är ju som det är helt enkelt. Och det här med Olympic och Titanic, det är också vad det är faktiskt. Jaha, och ja, i Kina går fastighetssektorn mot nedgångsströmmen alltså. Det, ja, och ledande drivmedelskedjor höjer priserna på olika bränslen nu. Men det är inte recession. Och det där med inflation, det håller ju på att bli lite konstigt alltså. Varför ser det ut som det gör alltså? Vad händer och varför? Det är ju märkligt. Det är ju märkligt. Ja, många har märkt att elräkningarna har ätit upp en växande del av hushållskassan den senaste tiden, och så kommer det att fortsätta vara. Terminspriser, det vill säga marknadens bedömning av de förväntade framtida elpriset, påverkar just nu på en dyr, pekar just nu på en dyr vinter för boende i södra Sverige. Ja, under vinterna kommer då, som kommer, ligger priserna väldigt högt i Europa och det spiller över på den nordiska elmarknaden, säger Johan Sigvarsson, analytiker på e-handelsbolaget Bixia. Alltså, elen är ju någonting som ännu inte har producerats alltså. Utan det här är ju en marknad som spelar då på olika förväntningar i den meningen. Det här har inte att göra med produktionskostnader och sådana där grejer då. Och frågan är då, vilken nytta gör det för den svenska befolkningen? Det kan man verkligen fråga sig i det här läget. Den är rätt begränsad, kan man nog påstå. Och det går ju ut på att människor ska förstå det här alltså. Och ja, i södra Götaland, elområde 4, kommer elen kosta 3,50 per kilowattimme under hösten och vintern enligt Sigvarssons prognos. Under december till mars var snittpriset 1,40, så där är det gott och väl det dubbla, säger han.
I elområde 3 som omfattar norra Götaland och hela Svealand väntas priset ligga med 2,30 och 2,50 under hösten och vintern. Skillnaderna är stora i landet alltså. Och skillnaderna är då i elområde 1 och 2 som omfattar Norrland väntas att priserna blir markant lägre, kring 80 öre. Norra Sverige har alltid ett överskott i produktionen jämfört med sin konsumtion, väldigt lite förbrukning där, och just nu är vattenmagasinet till och med bättre fyllda än normalt alltså, vilket ger en trygghet, säger Sigvarsson där. Och ja, vad ska vi säga, skulle Putin vilja dra ner på gasen ytterligare eller helt stänga av, så skulle priserna skjuta höjden ännu mer, säger en herr Holtz här också då, som är inblandad i det här. Ja, vad ska vi säga? Men mycket kan påverka priset, det poängterar båda analytikerna. Inte minst vädret och hur mycket det blåser kan få stor påverkan. Och som tur är så är ju då SMHI centraliserat i Norrköping. Så det är ju bara för då SMHI att hålla om. Nu blåser det mycket så blir elen billig. Förväntningsmässigt, för det är förväntningarna som styr. Och de gör prognoserna, väderprognoserna. Eller? Inga klockor som ringer? Nej. Hä. Då får vi köra ett varv till helt enkelt. I dagsläget ser det i alla fall ut som att konsumenterna får räkna med dyrare elfakturor i höst. Alltså hur man än vrider och vänder på ekvationen, så finns det väldigt lite som talar för annat än exceptionellt höga priser. Frågan är bara hur höga blir de, säger Christian Holtz alltså. Fantastiskt. Inte ett öga tort. Fantastiskt trevligt alltså. Jättebra alltså, både expert och konsult igen också. Och ja, idag när det gäller tågen så går det ju väldigt långsamt här, men det blir väldigt dyrt alltså. Så kan tågen få bättre internet snabbt alltså, det här är speciellt. Idag är faktiskt uppkomlingen längs järnvägen ofantligt dålig. Men på stambanorna, även på stambanorna, säger Mikael Larsson, riksdagsledamot för Centerpartiet och ledamot trafikutskottet. När fler vill resa klimatsmart med tåg förväntar sig också fler att kunna arbeta under resans gång, och de vill ha en tillförlitlig internetuppkoppling, framhåller. Enligt myndigheten som bevakar elektronisk kommunikation, Post- och telesynet PTS, är det bra mobiltäckning mellan 50-60% av de mest trafikerade järnvägssträckorna i Sverige. SJ vill att PTS ställer högre krav på mobiloperatörerna så att vita fläckar täcks. Centerpartiet och Vänsterpartiet vill likt SJ att PTS i kommande frekvenstilldelningar ställer krav på ökad täckning och kapacitet längs järnvägen. Men C framhåller en annan snabb lösning om att öppna den europeiska järnvägens tågradiosystem, GSM-R-nät, ett globalt system för mobilkommunikation, där R står för Railways, för kommersiella aktörer. Det är kopplat till Trafikverkets telenät. Fiberkablar ligger redan nedgrävda längs rälsen och GSM-nätet finns på alla järnvägssträckor undantaget inlandsbanan och rena industrispår. Nätet används för lokförare och ombordpersonal ska kunna kommunicera med trafikledningen och för järnvägens signalsystem. Det där ska man tänka igenom jävligt noga nu. Man kan väl säga så här att Pony Expressen fick lägga ner av en anledning, som också låg nedgrävt, fast då var det väl luftledning då på den tiden längs järnvägen, och då gick inte de tågen på el inte. Tänk till nu. Ja, jaha, och ja, vad ska vi säga, det var fel av... Det här är lite speciellt nu. Utlämning av uppgifter om misstänkt dopade idrottare måste omprövas. Och det här är naturligtvis lite speciellt nu. Jag som brukar tjata om Arne Ljungqvist, som naturligtvis har varit på Karolinska institutet hur många år som helst, och har ju varit väldigt engagerad i dopingbekämpningen. Man själv har så att säga haft en del idéer om det här med dopingtester på båda sidor om staketen, ska vi säga så här, för att inte bara se rakt ut vad det är frågan om. Det var fel av Karolinska, det var emellertid fel av Karolinska universitetssjukhuset att avslå begäran om att få ut uppgifter om en misstänkt dopad idrottare. Enligt kammarrättens mening får det genom uppgifter i media anses då klart att ett besked om huruvida patientuppgifter förvaras inte kan anses innebära ett röjande av integritet känslig uppgift.
En man yrkade på att han ska få ta del av handlingar från Karolinska universitetssjukhuset och rörelsen idrottare genom att neka lämna ut handlingarna, menar han. Har Karolinska redan bekräftat att handlingarna finns? Varken den specifika idrottaren eller någon av dennes närstående kommer att lida av ett utlämnande av datumen för när dopingproven skickades till respektive togs emot av Karolinska universitetssjukhuset. Det framgår inte heller av det överklagade beslutet hur det skulle kunna lida men. I sitt beslut skrev sjukhuset att en eventuellt bekräftelse på om Karolinska universitetssjukhuset förvarar patientuppgifter rörande namngiven person samt ett eventuellt utlämnande av dessa uppgifter förutsätter på grund av det omvända skaderekvisitet att Karolinska universitetssjukhuset vid tiden för prövningen kan vara säker på vilken rättslig betydelse som uppgifterna har alltså. Ja. Enligt kammarrätten i Stockholm får det med hänsyn till det som gjorts känt genom media anses då klart att en bekräftelse eller ett förnekande av om Karolinska universitetssjukhuset förvarar patientuppgifter avseende specifika idrott inte kan anses innebära ett röjande av en så integritetskänslig uppgift att en enskild eller någon närstående till denne lider men. Karolinska universitetssjukhuset skulle därför inte avslagit begäran i dessa delar på denna grund. Karolinska universitetssjukhuset borde istället ha gjort en prövning av om handlingarna innehåller uppgifter om en enskilds hälsotillstånd eller andra personliga förhållanden samt bedömt om det i sådant fall står klart att uppgiften kan röjas utan att någon enskild eller någon närstående till den lider men. Mot denna bakgrund bedömer kammarrätten att Karolinska universitetssjukhuset inte har gjort en sådan noggrann sekretessprövning som krävs enligt tryckfrihetsförordningen. Denna prövning bör inte göras av kammarrätten som första instans. Det överklagade beslutet ska därför upphävas i dessa delar om målet visas åter till Karolinska universitetssjukhuset för ny prövning. Mm. Det finns bara ett sånt här laboratorium också. En annan fråga var om Karolinska universitetssjukhuset låter göra undersökningen för det allmännas räkning, alltså för det allmännas bästa skull. Alltså. I förarbetena till lagen 2022:926 om behandling av personuppgifter i idrott samt i dopingarbete uttalas bland annat följande om dopinglaboratoriet vid Karolinska universitetssjukhuset. Och ja, massa hänvisningar då. Och av artikel 6.1 i världsantidopingkoden följer att endast laboratorier som har akkrediterats eller annars godkänts av WADA får analysera dopingprov. Idag finns det ett sådant laboratorium i Sverige, nämligen dopinglaboratoriet vid Karolinska universitetssjukhuset som drivs av Region Stockholm. Då doping kan vara förknippat med hälsorisker kan verksamheten vid dopinglaboratoriet enligt regeringens mening sägas syfta till bland annat att spåra upp hälsoproblem. Dopinglaboratoriet utgör en del av Region Stockholms verksamhet vid enheten med klinisk farmakologi vid Stockholms eller Karolinska universitetssjukhuset. Laboratoriet tar förvisso inte uppdrag från vården vid det egna sjukhuset utan från olika organisationer inom idrotten. Verksamheten vid laboratoriet påminner dock om den som bedrivs vid en regions egna mikrobiologiska laboratorier som alltså anses bedriva hälso- och sjukvård. Det framstår därför som rimligt att verksamheten vid dopinglaboratoriet faller in under samma lag som resten av verksamheten. Med hänsyn till att dopinglaboratoriet får anses bedriva hälso- och sjukvård så att det ingår i Region Stockholms verksamhet bedömer kammarrätten att Karolinska universitetssjukhuset har låtit göra undersökning för allmännas räkning. Även om uppdragen inte kommer från vården vid det egna sjukhuset. Som sagt, man ska vara försiktig med vad man önskar sig. Det gäller honom också. Där ser man. Ja. Jaha, rikspolischefen med lönen alltså. Det är som det är. Vi får väl hoppas han är glad för den då. Det var väl en snäll sammanfattning i alla fall. Och Nancy Pansy, hon får inte åka till Kina för Kina. Men kanske åker ändå. Det får vi väl se vad som krävs i det här. Men det hettar till där alltså. Och ja, vad ska vi säga? Det är inte så mycket att be för.
Jaha, det finns en bild som bekant på Recep Tayyip Erdogan, Vladimir Putin, Donald Trump och Xi Jinping. Alltså jag tror ni har sett den bilden. Och någon gammal soufflépudding som ja, faller ihop alltså. Ja, och Aftonbladet skriver att Putin och Erdogan försöker styra oss alltså. Den ryska offensiven har stannat upp trots intensiva bombningar av både militära och civila mål. Det är ett besvärligt läge för Putin. Det är så besvärande att hans regim inte längre nöjer sig med sträng censur på det lilla som finns kvar av fria medier i Ryssland. Nu försöker de tysta medier utomlands alltså. Attack mot Aftonbladet. Den 18 juli publicerade ryska utrikesdepartementet ett inlägg på sin officiella hemsida som anklagade Aftonbladet för att sprida russofobisk galenskap. En av de artiklar i denna tidning som Kreml stämplade som fake news, ja, beskriver livsmedelsbristens roll i de ryska krigsplanerna. Blockaden av ukrainska hamnar hindrar en av världens ledande exportörer av spannmål från att skeppa ut sina varor. Följden blir att den globala matkrisen förvärras. Svälten ligger runt hörnet i många länder, inte minst i Afrika. Internationella samtal kan bryta den ryska handelsblockaden. I fredags undertecknades ett avtal i Istanbul om att öppna 3 ukrainska hamnar. Dagen efter bombade Ryssland den största av dessa hamnar, Odessa alltså. Odessa heter det egentligen på ryska, men skitsamma. I alla fall så de skrev alltså på det här avtalet i Ryssland alltså då, och sen bombade de. Men riktigt så har de inte uttryckt det här i Aftonbladet. Möjligen kan det ju finnas en anledning till det alltså. Det här är ju inte så där diskret. En liten antydan. Det är helt flagrant. Helt enkelt. Och det gäller att se det nu alltså. Ja, dessa förhandlingar var inte president Erdogans främsta skäl till att åka till Iran förra veckan. Han ville få sina kollegor i Ryssland och Iran att godkänna turkisk angrepp mot kurdiska styrkor i norra Syrien. Trots sitt medlemskap i NATO och sitt strategiska läge så har Turkiet inte infört sanktioner mot Ryssland. Kontakterna är så omfattande att USA oroar sig för hur Ryssland använder sig av Turkiet för att undgå sanktionerna. Jaha. Det har inte varit någon hejd på de turkiska angreppen mot Sverige under våren. Företrädare för regimen i Ankara har tagit sig rätten att angripa svenska folkvalda på ett sätt som liknar Moskvas angrepp på svenska journalister. Svenska medier har ofta fört vidare den turkiska kritiken okommenterad. I en intervju i Aftonbladet häromdagen menade riksdagsledamoten Lawen Redar, socialdemokrat som har kurdisk bakgrund, att alla gick rakt i Erdogans fälla. För Erdogans skamliga krig mot kurderna i Syrien har inget med NATO att göra. Medan vi har stirrat oss blinda på kurdfrågan siktar den turkiske presidenten in sig på amerikanernas vapenembargo och ryssarnas politik i Syrien, säger det där. Ber Putin om lov. Ja. Dagen innan Turkiets president Erdogan åkte till Iran förnyade han sitt hot om att frysa Sverige och Finlands NATO-ansökningar. Sen åkte han för att inhämta Putins tillstånd för ett nytt angreppskrig. Alltså. Ja. Ryssland och Turkiet angriper svenska medier och folkvalda under de senaste månaderna. Hur pass allvarligt är det här? Och hur ska vi förhålla oss till det? Spelar Turkiet dubbelt med både NATO och Ryssland? Ja. Hur ska Sverige agera för nu när Erdogan fortsätter att hota med att sätta käppar i hjulen? Ja. Vad konstigt det där är alltså. Det är konstigt. Vad kan det betyda? Ja. Jaha, och strypt tillgång på olja eller på rysk gas pressar enligt EU eller pressar EUs enighet till det yttersta. Ja, till vinter står ransonering för dem och resultatet riskerar att bli att stödet till Ukraina bara kollapsar. Jag vet inte. Gasvapnet som skulle knäcka vår skål, nu vacklar EU istället. Men jag vet inte om vi kanske har påpekat det någon gång vad som är själva målet med hela den här verksamheten alltså. Vad är målet med det här folkbildningsprojektet? Har det någonting målet med det här folkbildningsprojektet? Har det någonting med NATO att göra? Har det någonting med EU att göra? Har det någonting med Israel att göra kanske? Kan det vara så? Och kan samhället bara utvecklas som individer? Kan det vara så också? Kan det handla om upplysning? Till ledning och vidare upplysning? Kan det vara så? Det är individen det handlar om. Ja, jag tror det. Jag tror att det kan vara så. Jag är inte säker. Passande nog var då Anders Lindberg i farten häromdagen och sa ett par sanningens ord då i förrgår. Och när kriget är över finns bara våra lögner kvar. Ja, det är det som man kommer minnas av Anders Lindberg. Och han är sannolikt inte i övrigt åkommen för så mycket bra saker. Nej, det är nog helt säkert så. Därvidlag är han faktiskt sanningsenlig för ovanlighetens skull i alla fall.
Och ja, Björn Werner skriver så här i Göteborgsposten. Det är Stefan Ingves och inte Elon Musk som bevarar kapitalismen. Och som sagt, det här med ismer, det är ungefär som, ja, vad heter han? Bertil Jonssons farsa där, va? Mm. En inblick i den värld där vi hanterar stora pengar, era pengar, på ett sätt som tror det gagnar allas bästa. Så vill Stefan Ingves, avgående riksbankschef, sammanfatta sitt sommarprat. Och så kan man absolut se det. Ingves har en lång och gedigen karriär att hålla den inte alltid så robusta kapitalismen under armarna, inte bara en, utan tre gånger har han, som han själv säger, fått lägga folkets plånbok på bordet för att upprätthålla ordningen, alltså. Jaha, för så är det. När ekonomin svajar iväg mot undergången som den gjorde i Sverige 91 och 08 under pandemin och kanske snart igen, ja, då krävs det torra, krassa tjänstemän som Stefan Ingves. Ja, om man ska upprätthålla skiten så. Men han är ju inte så snar att tala om varför allting är som det är, om man säger som så, att allt som sker är arrangerat för att täcka för det här jävla skitsystemets ovillkorliga utvecklingsriktning. Det vill man inte säga på Göteborgsposten, alltså, som har väl en del, ja, kontamination från förr att bära på. Mm. Personer förankrade djupt inne i systembevarande institutioner som IMF, Riks och Riksbanken. Sådana som i ett lågaffektivt lugn ser till miljarder. Regnar över banker och att länder nära ruinens brant anpassar sig till nyliberala dogmer så att ordning återigen kan uppstå i världsekonomin. Inte ett ord om den, ja, dysfunktionella naturen och karaktären av systemet, alltså den inneboende matematiska funktionen, alltså tillväxtkravet. Stefan Ingves, han är född 53 i Åbo och är en finlandssvensk ämbetsman och nationalekonom. Och han var på 80-talet bankdirektör på Handelsbanken och under 90-talet hög ämbetsman i svensk förvaltning innan han blev hög chef på IMF, alltså. Ja, han är sedan 2006 chef för Sveriges Riksbank. Det har han bara varit en liten stund, med andra ord då. Ja, men han har meddelat att han, det är 4 års mandat, eller om det är 6, det spelar ingen roll, alltså, i det sammanhanget. Ni ser ju. Ja. Och sommarpratet handlar en del om de kvaliteter som ett sånt jobb kräver, genom en rad penningpolitiska anekdoter från sina jobb på Riksbanken och IMF som spänner till från rafflandet middagsputtriga. Ja, pratar även Ingves om vad som behövs för att vara en framgångsrik tjänsteman i det kapitalistiska systemets tjänst, alltså. Ja, nyckelkomponenter, handlingskraft och tydlighet i sitt ledarskap både internt och mot omvärlden och en ganska stor dos skepsis mot politiker och mediers kortsiktighet, en sorts beskyddande enter där igen, ja, för de som är bekanta med sagan om ringens långsamma men bestämda träfolk sätta att bevara vår nuvarande ordning. Lyssnar man på sommarpratet med detta i bakut blir vad som annars kan upplevas lite torrt till en förstklassig inifrån skildring av vårt nuvarande system i grunden, eller hur vårt nuvarande system i grunden upprätthålls och bevaras. Ja, och själv säger han att han är en shaman och estradör, alltså det handlar om förtroendebranschen. Det duger inte med den inneboende funktionen och karaktären. Nej, det behövs mer. Det behövs mer, sannoliken mer. Ja. Men mest slående då, vad är det för någonting då? Att det inte görs av drivna tech-entreprenörer som Elon Musk. Inte listiga politiker eller skickliga opinionsbildare. Det är stora arbete utförs av torra, rätt anonyma ekonomer med en blind och total övertygelse. Ja, till eller för ska det väl stå då. Egentligen, men GP alltså. Mm. För att vår nuvarande ordning är den allra bästa. Ja, men allvarligt talat alltså. Vilken dag, vilken måndag, vilken början på en vecka. Det finns lite sensmoral trots allt som inte går att missa nu. Vad kan det här rulla? Jo, det rullar lite lutar. Så är det nog faktiskt. Jag tror att det är så, alltså. Och ja, han berättar ju alltså om hur andra länder vände sig till efter hjälp till Ingves då, och rådgivning, hur det kom sig att han lånade ut 3,8 miljarder av Sveriges pengar då till Sydkorea, och då hade han tomte direkt på sig också, la han till då, estradören. Det fanns ingen tid att vela, säger Stefan Ingves. Ja, det kan man ju tänka sig. Fantastiskt ju. Otroligt alltså. Mm.
Tåget är 20 gånger dyrare än flyg när prisskillnaderna är som värst alltså. Mm. 52 spänn kostar att flyga då Malmö-Stockholm. Till, ja, sådär. Och ja, det är lite dyrare att åka tåg då. Mm. Vad vill man ha sagt alltså? Och det här med samhällsavgörande ja, infrastruktur alltså. Mm. Ja, det är ju konstigt det här att det, ja, att det får gå till så här alltså. Ja, men för att lösa alla problem som finns i Sverige så inför man då åldersgränser för att köpa ägg. Alltså det känner vi ju till då. Och det blir ju väldigt bra alltså. Ja, på hela taget. Och ja, Kina har placerat Huawei-utrustningen alldeles nära, närheten av ja, amerikanska militärbaser i USA. Mm. De här som man bestämde kammarrätten i alla fall att eller om det var högsta förvaltningsdomstolen redan, jag vet inte, men avspelar roll. Mm. Kina lär ju inte överklaga, det är inte det som är syftet. Nej, det är ju inte det. Det är ju inte det, det handlar om det moderna kriget, faktiskt. Och hur är det med underlivsporslinet och hans förehavanden med Kina? Är det någonting som kommer upp, tror jag? Mm. Men det verkar kunna ligga i farans riktning faktiskt sådär. För, ja, och Nordkorea, de tycker på något vis att det ja, amerikanerna håller på med biologisk krigföring i Ukraina. Varför? Konstigt. Det verkar precis som att det är planerat. Det är koordinerat ändå, alltså. Det är på något vis så. Jag vet inte. Jag kan inte se det på något annat vis, alltså. Ja, ja. Jaha, och Ungern gör det de inte får göra för alla andra, utan de köper mer rysk gas istället. Och det är ju vad det är just nu. Och som sagt, det här är ju lite speciellt alltså. Och ja, när det gäller amerikanska militären så är det ju lite speciellt alltså. Mm. Arméminister Ryan McCarthy säger att de inte vill skapa ett intryck av att militären var inblandad alltså i valprocessen. Ja, i något dokument så där. Han sa att ja, Mr. Miller made it clear that the military would not be involved in certifying the election results and that 10 different news agencies asked him about military use and martial law. Det kan ju betyda lite åt båda hållen då. Kan man säga. Eller rättare sagt, det kan ju inte betyda någonting annat. Då blir det ju det där med presidenteden alltså. Det blir ju det. Mm. Och det blir ju det där med fotbollen också. Han har ju ingen fotboll. Det är ju konstigt. Alltihopa. Ja, man skulle kunna säga alltså det här. Det hade ju inte sett ut bra ut om militären hade varit inblandad. Det hade ju sett dumt ut alltså. Det är inte riktigt läge för det då. Skulle man kunna säga då. Faktiskt. Jaha. Och ja, jag vet inte. Vi får väl konstatera då att SD vill skriva en vitbok om sin nazisthistoria, men inte om att nazismen hade sitt ursprung i Sverige då. Kan vi ju säga. Ja, som sagt, när det kommer till frågan om globalismens roll, så är inte svenska politikerkåren inte de största kritikerna alltså. Så det här alltså, det är så. Ja, det kan man ju tänka sig faktiskt. Jaha, och ja, vi har väl kommit ungefär dit vi bör komma idag faktiskt. Och det händer ju en helt ofantlig massa saker nu. Men det går ju liksom ihop. När till och med de svenska medierna är tvungna att skriva ja, nästintill i klartext vad det är som händer och vad som ska ske. Det är nästintill
uppenbart vad det kontextuella budskapet har för värdeladdning. Och det är ju lite speciellt, måste man ju faktiskt tycka då någonstans, att att det ska gå så trögt alltså. Men det är inte mycket att göra. Det är ju faktiskt apkoppernas fel. Alltså det är ett globalt hälsonödläge nu alltså. Och ja, det måste bli tydligt. Det är bilden. Det är känslan. Det är de känslogrundande värderingarna. Ja, ni vet hur det är här i världen. Ja, kära vänner, med det får vi väl nästan säga att vi kan väl nämna lite om det här med Titanic-utställningen och det här med André Oscar Wallenberg, AO, då, eller han i riksdagen kallar Wallenberg då. Och man kan säga så här, kopplingen mellan familjen Hambro och JP Morgan och Wallenberg är inte omöjlig att hitta då, om man säger sådär. Så, och eftersom då den här André Oscar Wallenberg då, hade en hel del med Sundsvall att göra, skulle man kunna säga, om man är lite återhållsam igen då. Alltså verkar det på något vis att, ja, nu är ju Sundsvall eller Calcutta då en jävla stor och fin stad alltså, men ungefär som New York och Los Angeles och sådana andra ställen som det där. Ja, utställningen åker till. Alltså, men det verkar ju mest när man tittar på den här utställningen och väger samman hur det här ser ut. Alltså. Man kan köpa böcker också. Och bland de här böckerna, de här grejerna man kan köpa där. Och så här, då kan man ju säga så här att det saknades ju inte direkt då, ska man säga, alternativa teorier om vad det var som hade hänt egentligen. Det gjorde ju inte det faktiskt. Och den från Kina hit reste då Mr. Snakemore, han blev alldeles uppspelt över det här alltså. Han är nämligen en stor beundrare av olika fartygsförlisningar och deras haveriförlopp och såna här grejer. Mm. Tycker om att sitta och grotta i sånt där kanske. Anslagsvinklar på båtar som krockar med Gripsholm krockar då, eller var det hon var Gungsholm? Ja, så var det, va? Var det Andrea Doria, va? Tror jag. Var det så? Var inte det konstig historia förresten? Men det var väl något där? Var inte det en politisk? Fanns det, massa, så det var också sån där grej, va? Så det fanns det massa olika aspekter på hur någon kunde ha gynnats av det som skedde. Var det inte så? Ja, för mig det alltså. Mm. Ja, och så var det där med Estonia och sådär. Ja, vi får vi se. Ja, och ja, det här är ju liksom, man får väl säga att André Oscar är ju den som så att säga, han gammal sjöofficer också, svensk bankman och så, och ja, grundare av Stockholms Enskilda Bank, och kan vi väl, om man läser då så att säga hans wiki, så får man nästan intrycket av både det ena och det andra här alltså. Och sen kan man då leda tillbaka de här Hambro-familjen där, det är speciellt alltså. Och så kan man ju ta den här andra Hauge också när man ändå håller på alltså. Och då blir det jävlar med svårt att tro att var det ingen som kände någon annan enda gång ens alltså, verkligen inte. Mm. Ja, jag vet inte. Eller också så var det ju tvärtom alltså. Och precis som det ser ut om man tittar på det ur det perspektivet, då kan man ju ana att då fanns det ju någon form av kentisk lösning på det här. Alltså allt är en konspiration. Allt är en konspiration. Ja, och man kan ju ta det här med han Hans Mattsson också. Det är en bra grej alltså. Det är en bra grej i de här sammanhangen. Byggde järnvägar och Indien där också. Sen gav ju det här i sin tur då någonting annat då. Och sen tog man så att säga den brittiska kronan bakvägen då, den kan man ju säga sådär. Lite udda kan man väl tillstå. Och med det, kära vänner, så kan vi väl anse att vi har gjort vad vi ska för att dra igång den här veckan, och nu blir det åka av. Fan i mig big time. Fan mig big time alltså. Och det är fantastiskt att få göra det tillsammans med. Jag är så glad och tacksam för att det här går som det gör och ska. Och vi kommer att komma in mer på det här
operativa direktpolitiska naturligtvis. Det kommer att ta vägen dit över och samtidigt då som vi måste i stillhet betrakta oss själva och våra egna känslogrundade värderingar, vår självrannsakan av vår självbild. Med det så säger vi tack för idag och så hörs vi absolut senast på onsdag. Så får ni ha en jättetrevlig måndagkväll. Hej!